Väl i en sund kropp. Livsstilen kallas för straight edge. Det handlar om kontroll, respekt och moral. Om ungdomar som vill förändra världen genom att först ändra på sitt eget sätt att leva. Jag riskerar som att folk tycker att jag är en komplett dåre. Och jag riskerar att folk tycker att jag är jobbig och att vi är fascister för det vi säger och så. Men om jag skulle bara sitta och hålla tyst för att vara rädd vad folk skulle tycka om mig, då skulle man ju verkligen vara feg. Musiken kallas hardcore. Droger och kött är bannlysta. Uppmaningen är: ta kontrollen över ditt eget liv. Kan de tro att vi kan ska sluta äta kött för att de bränner lite gatukök och såna här saker då? De måste de ha väldigt lågt intellekt. Det här är ju ett gäng terrorister. Det är inga vanliga busträck, utan det är terrorister helt enkelt. Vem har inte gjort uppror som ung? Under min studenttid hade vi till och med stöd i skrifterna. Mao Zedong, ordförande Mao i Kina, sa att det var rätt att göra uppror. Därför protesterar också veganerna, som inte vill äta kött, som inte vill ha kläder som kommer från djur och som spelar sin musik hardcore. Det är protester mot vår livsstil. Umeå har blivit ett centrum för veganrörelsen. Och här finns också bandet Refused som vi träffat. Så finns det en militant gren som gör sig på slakteribilar, gatukök och läderaffärer. De som i inledningen kallas för terrorister. Vad är deras mål? Vad är det de ser som vi inte ser? Eller blundar för? Norra magasinet ska ikväll ta med er till en annan värld. Som just kännetecknas av, i mina öron, dånande skränig musik och annorlunda levnadsregler. De ifrågasätter till exempel det vi håller på med. TV. Lyssna inte på mig. Tro inte på vad jag säger. Tro inte på någon som är i TV och pratar om saker. Stäng av TVn. Vi snackar bara skit. Allting som är på TV på låtsas. Tro på er själva, tro på era egna erfarenheter, de människor ni är i kontakt med. Allting som är här är fantasi. Okej, det här är typ en vanlig frukost hemma hos mig. Har vi lite schysst hembakat bröd. Så har vi så här choklad, sojamjölk. Så här vegetabilisk alternativ till vanlig chokladmjölk. Tartex, vegetarisk pastej. Mumsigt värre. Så här har vi hasselnötsmassa. Godispålägg, bästa klass. Och mjölkfritt. Smör. Och sen lite juice, bananer. Det är väl typ det. De tar inga droger och använder inget från djurriket, varken skinn eller ylle. De är veganer och äter inte kött, mjölk, ost eller ägg. Veganism leder till undernäring, hävdar kritikerna. Men vad är det de får i sig? Vi undersökte den mat som Dennis åt under en dag. Små mängder, bara några gram. Det kan vara lite svårt annars. Okej, inga problem. Men jag ska alltså väga precis allt jag äter under hela dagen. Alltså om jag går och köper en läsk och en påse chips och... Ja. Ungdomsprotesterna har avlöst varandra. Drivkraften är viljan att förändra, att skapa ett bättre samhälle.
Omkring 125 kärnkraftmotståndare mötte upp till dagens demonstration utanför Barsebäcksverket. Demonstranterna hade begärt... Och visst finns det likheter mellan då och nu, men också skillnader. Jag gör någonting åt alla problem för mig själv på en gång. Och sen kan man jobba då, att ett tag man kanske jobbar väldigt aktivt, liksom pratar mycket om sexism ett tag, att man live säger saker om det och jag skriver texter om det och intervjuer nämner man det väldigt mycket. Och så ett tag pratar man väldigt mycket om homofobi och ett tag pratar vi väldigt mycket om veganism. Kanske att det, att jag har den här grunden som gör så att jag försöker att inte vara del av något av de där problemen. Så att, men jag tror att den viktigaste förändringen kommer inom dig själv. Men det är också upp till individen att ta det steget. Jag tror att man kan jobba liksom politiskt och man kan jobba för liksom ett bättre samhälle utan att vara kanske drogfri och vegetarian. Men jag tror att för mig är en fruktansvärt viktig del av liksom den här kampen eller vad man ska säga. På Govindas restaurang som drivs av den indiska sekten Hare Krishna träffas veganerna. Där ska jag hämta mer bröd. De lagad med hängivenhet och kärlek för Krishna. Så när någon äter denna mat, de blir oundvikligen påverkad så att säga av Guds kärlek. Det kanske tar lång tid för den att manifestera sig, kanske det tar flera liv för den att blomstra. Men så småningom kommer denna mat att ha sin inverkan att man blir intresserad i alla fall av självförverkligande i min stund och Krishna medvetande. Så ett långsikt program här. 25 gram. Om jag satte med en måndagkväll och kollade in till nu. Så skulle jag tveklöst vilja kolla en kille på mig precis som väger sin mat. Nu har jag vägt. Nu ska jag börja äta. Är det okej? Okay? Jag tycker det är en schysst atmosfär och det är härligt att gå dit och äta. Men det betyder inte att jag behöver tycka om deras politik och mycket av det de står för tycker jag absolut inte om. Men jag kan ändå liksom gå dit och äta och tycka att det är helt okej sådär. Faktiskt. Så jag tycker att jag ser det inte som en fara. Vilken låt är det? De här Papadam chipsvarianten, då får jag ju koda in som majschips för precis exakt den varianten, det finns ju inte i livsmedelstabellen. Och äppelchutney, det får man ju också mer eller mindre tillverka här och göra ett eget recept in i databasen. Människor och djur, allt liv har lika värde, menar veganerna. Och det finns en militant falang som går ännu längre, som utför attentat mot kött, mjölk och skinnindustrin. Vi har träffat två militanta veganer som för oss erkänner attentaten mot bland annat Scans fabrik. Skadeståndskravet ligger på över 2 miljoner kronor och brottet, mordbrand, kan ge upp till 3 års fängelse. Här är deras berättelse.
Jag har varit med på alla bränder mot Scan. Alla kioskbränder och mejeribilen. Första gången var ju... Vi planerade en vecka kanske. Så stod det 3 bilar där. Och så samlades, 8 stycken. Och så delade vi upp uppgifter. Och så klippte vi upp stängslet och stack 4 stycken in med 3 stycken brandbomber. Och så placerade de i varje bil. Och sen satte vi eld på dem. Och sen när de exploderar så blir det en kraftig explosion. Så de brinner upp på bara några sekunder. Är det så att bandet Refused uppmanar till attentat i sina låttexter? Det hävdar Scan i ett pressmeddelande där konserter och attentat kopplas ihop. Jag måste bara en gång till påpeka att jag tycker precis att det känns som ett koncentrationsläger att gå in på. Var kan matsalen vara, om tro? När de sitter och äter upp sina små köttbullar och korvar. Jag bara får en så fruktansvärt olust känsla att vara här i huset överhuvudtaget. Varför det? Jag vet inte, för jag vet vad som pågår liksom. Det är som att om någon skulle säga så här, innanför de där dörrarna så misshandlas kvinnor hela tiden. Då skulle man inte tycka att det var så himla kul att stå här. Och det är liksom lite samma känsla för mig, att jag vet vad som liksom pågår där inne. Och jag tycker att det känns otrevligt alltså, verkligen så här. Jag lider varje sekund av för deras skull. Nu sitter jag med personalinformation här, 20 människor. Kan vi komma en annan då? Nej. Men varför inte? Nej, men jag vill inte vara med i de här sammanhangen längre. Jag vill inte göra PR för den och så hans gäng. Men du har ju allt du har gjort är bara smutskastas. Det är för Scan här. Ja, men det har ju inte med mig. Jag har ingenting med veganer att göra i så fall. Om det inte är de som har gjort det. Du har ju pekat ut oss i pressen. Det har du ju gjort. Vi har ju pressmeddelandet här. Det står ju liksom så här att de som har ordnat konserten, att det är liksom köttfientliga krafter. Att det skulle liksom så här... Det är jag som har anordnat den här konserten. Vårt band spelade där. Kriminell verksamhet. Det är liksom så här, du har ju pekat ut oss och det vet ju alla. Liksom alla jag pratar med säger det. Urban. Men så är det ju. Du får ju ta en tomstol. Okej, det kanske inte ser så gott ut, men jag kan åtminstone äta med gott samvete. För det är ingen som har fått dö för det. Hur många var det som ska äta egentligen? Va? Där satt du. Du har lite smått med att man har in. Ja, okej okay då. Du, vad ska jag säga? Får jag hit vågen, Pekka? Får hungra som vargar, förstår jag. Ja. Nu ska jag smörja. Kul, så rejält jävla. Skrupade timmar här. Vad sysslar du? Jag ska ju här. Är det någon som har lagt på? 500, vad kom du upp på? 535 gram väger tallriken. 535. Jag tar fram lite blygsamt. Jag tänkte att jag ska spara åt er. Nej, det där är päronsaft. Numera gör vi den här när vi häller pytt. Och den är minst lika god. Numera sa du. Vad är orsaken till att... Ja, det är ju för att vi äter vegetariskt här hemma numera. Sen. Ett år tillbaka. Drygt ett år tillbaka. Hur kommer det sig då? Ja, det beror ju på att vi har en son som har försökt få oss att inse att vi har ätit fel. Med mera. Ja, det började ju med att han ifrågasatte vårt sätt att äta och vad vi äter och varför vi äter som vi äter. Tror de här klagarna? Så då bestämde vi att vi skulle äta vegetarisk kost här hemma. Därför att jag vill gärna att vi äter tillsammans. Och
David körde med en viss protest. Han ville inte äta med oss om vi åt kötträtter. Så då sa vi det att okej, okay, vi äter vegetariskt hemma. Men det har faktiskt blivit så att det är mycket svårt att äta kött. Och då får man ju plocka isär linspytten i linser och de potatis och morötter och purjolök och majs och den olivolja som fanns i det. Words means nothing. Action is what counts. When it comes down to it, don't count me out. The real. Vad menar du med det? Jag menar att... vad heter det? Jag menar att... Vi kan prata så mycket vi vill om förändring. Men om vi inte börjar med att förändra oss själva eller förändra det vi gör, så kommer ingenting att hända. Men det där kan också kopplas till de här direkta aktionerna. Men inte om du läser resten av texten. The real revolution starts within. Och det är liksom kontentan av hela texten. Och det här handlar också om att vi kan inte bara hålla på och snacka, utan vi måste förändra oss. Och det, jag hade absolut ingen tanke på direkta aktioner när jag skrev den här texten. Så ligger det till. Faktiskt. Med den framtoning man har och den musik man spelar, så, och den är ju också då musiken är knuten till djurvännerna. Det är inte bara tillfälligheter att attentaten har skett i samband med galerna. Vet du vem som står bakom de här attentaten? Nej, jag har absolut ingen aning. Det är verkligen så att man känner ju... Jag menar, Enligt vad liksom alla säger, så är det ju vi som har gjort det. Eller folk i vår omgivning. Och det har hänt så mycket att skulle det vara folk i vår omgivning, så skulle man ha hört det. Du vet, man hör liksom rykten och sådär. Men det är liksom ingenting. Det är verkligen så helt tyst. Andra gången, det var på årsdagen. Så vi gjorde det då på årsdagen. Det var mycket bevakning, så vi fick vänta i skogen i kanske en timme. Det kom en polisbil och sen klättrade vi över ett stängsel. Och sen kollade vi fönstren så att det inte var någon människa där inne. Så vi inte tar livet av någon. Sen kastade vi in två brandbomber i två kontor. Det här är ju ett gäng terrorister. Det är inga vanliga busstreck, utan det är terrorister helt enkelt. Allt som har hänt med liksom elda upp lastbilar, det känns som så här 40s bus. Och det känner absolut ingenting till. Absolut ingenting. Men liksom om folk fritar djur från laboratorier, sådana grejer, det tycker jag, det har jag absolut inget problem med. Mitt hjärta är med dem. Här bilder från ett laboratorium i USA där ALF, djurens befrielsefront, bryter sig in. De militanta grupperna tipsar varandra om hur man gör attentat. Maybe one day they will all be free. I vegetarian-vegankretsarna så finns ett häfte som cirkulerar, som är utgivet av en organisation som kallar sig för Djurens Hämnare. Och det häftet finns då att läsa, bland annat man kan lära sig hur man gör en brandbomb, med, alltså en typ molotovcocktail eller brandbomb, och hur man på annat sätt kan ordna till sabotage, bränder, översvämningar.
ska inte visa den så länge, kanske lär den oss. Om vi tänker på deras resonemang här, att man inte ska äta djur och man ska inte döda djur och så. Håller det, tycker du? Nej, det tycker jag inte. För jag vet inte om de har tänkt sig förlängningen och att låta alla djuren leva fritt. Vad händer då? Om de bara ligger själv där på gatorna och... Ja, jag vet inte hur de har tänkt sig det där. Ser du det här som en trend eller kommer det att bli mer och mer vegetarianer och veganer i framtiden? Ja, jag hoppas ju att det är en trend bara så att det blir ett uppehåll utav det. Varför det? Ja, jag tror att det är så mycket lättare att vara allätare. Framförallt godare. På Mimerskolan i Umeå vägrar idag var femte elev att äta kött. Men åsikterna om attentaten går isär. Positivt våld som för att förändra. Våld för förändring är alltid positivt. Det är berättigat alltså? Ja, till viss del. Så länge ingen människa kommer till skada. Okej om de fritar några djur, men att spränga eller bränna ner korvkiosker tycker jag är allt för jävligt. Vad får de ut av det? Så, folk blir bara förbannade och tycker att vi är så här dumma i huvudet eller någonting sånt. Attentaten fortsätter. För 3 veckor sedan totalförstördes ett gatukök. För första gången lyckades polisen gripa 3 ungdomar som nu är misstänkta för dådet. Ja, det är ju för jävligt. Jag kan inte använda något mildare uttryck. För att, jag menar, det drabbar ju privatpersoner. Jag accepterar att folk har olika åsikter om saker och ting och att de vill ha opinion, men det här är på fel sätt tycker jag. För att, jag menar, de förstör ju för sig själv också. De måste ju få folk emot sig. För alla måste ju anse att det är ett vansinne. Det är positivt att allmänheten får upp ögonen för djur. Det kan leda till ekonomisk konkurs för dem och så till slut kan de inte hålla på med det här något mer. Kan du använda det här gatuköket? Det är totalt förstört. Så det är en ekonomisk smäll på nästan 300 000. Då är det ju enklare med korvkiosker och sånt. Om man eldar upp dem så finns de inget mer. Fast det är ändå lite sämre för det är privatpersoner som driver dem. Man kan ju inte skylla på privatpersoner när det gäller liv i för sig. Ja, men kan de tro att vi ska sluta äta kött för att de bränner lite gatukök och såna här saker då måste de ha väldigt lågt intellekt. Nu är det slut. De är instängda. Som inte förstår att de gör fel och vi gör rätt. Om vi leker med tanken att du hade gärningsmännen här nu framför dig, vad skulle du säga till dem? Jag skulle inte vilja vara nära dem. För då skulle jag få en högre kostnad än vad jag åt på nu. För jag, innerst inne så är man så heligt förbannad att några ungdomar förorsakar en kostnad på nästan 300 000. Vem som helst skulle reagera så, tror jag. För det är ju ett vansinnesdåd. Det är ju ingen olyckshändelse eller någonting, utan det är ju så ogenomtänkt som det kan bli, tycker jag. Ja, 300 000 är ett milt straff för mord. Vad menar du då? Att han dödade ju djur och attentatet var ju bara en aktion mot hans stöd av industrin som bara är mord på djur egentligen. Fast det vill inte folk se. Fast jag tycker att från min synsätt så är det ett milt straff. Men han har inte dödat någon djur. Kanske inte direkt. Han stödjer det ändå.
Jag har svårt för deras resonemang faktiskt. Att man ska värna djuren så mycket så att man inte ens kan äta honung. Eller ha på sig läderskor. Det här med honungen, vad är det de tänker då? Ja, det var väl de här förslavade bina. Förslavade bin? Ja. Det var, jag vet inte riktigt vad, men jag har frågat och då säger de att det är bina som är förslavade. Det låter så löjligt tycker jag. Så att det... Jag tror inte att det är så himla, att binen lider så himla fruktansvärt. Men det är inte så mycket det, utan det är mer bara en princip att vi ska inte liksom utnyttja. Ja, ingen ska bli utnyttjad på grund av mig egentligen. Det är så min grundfilosofi är. Att jag har så fruktansvärt mycket frihet. Men den slutar där en annan människas frihet tar vid. Eller en annat ljus frihet tar vid. Det som man brukar prata om som ett vanligt problem med vegankosten är att den kan vara lite låg i proteininnehåll. Mm. Och att det är ganska stora volymer man ska äta så att man inte får i sig tillräckligt med energi. Mm. För får man inte det, då kommer man använda det här proteinet som energikälla istället för att bygga upp kroppen. Mm. Men när man tittar på din dag här, mm, när det gäller protein, fett och kolhydrater, mm, så är det definitivt ingen fettfattig kost. Den ligger ungefär strax över rekommendationen på fettintag. Okay. Tittar vi sen vidare här på vitaminer så har vi då A-vitamin, D-vitamin. Och där är det inga problem. Du får flera gånger rekommendationer sån här som på D-vitamin. Riboflavin är ett sånt här vitamin tillsammans med B12 och mineralkalcium som kan vara ett problem för veganer. Men i och med att du äter så mycket så klarar du intaget här. Nej, för det är en enda kosttillskott jag äter är B12-tabletter. Ja, men det som gör att det blir bra näringsvärde det är ju att det finns olika typer av baljväxter med. Det är fullkornsbröd, både frukt och grönsaker. Den här variationen i kosten är viktig. Kött. Är det bra eller dålig mat? Jag tycker att man ska säga att mat är bra eller dålig, för det hänger egentligen på hur mycket man äter. Är det nödvändig mat? Det som finns i kött kan man också få från andra livsmedel, så den inte är livsnödvändig på så sätt. Vad säger du? Jag säger att den är absolut livsnödvändigt för djuren att inte äta dem. Om 14 dagar är vi tillbaka med ett reportage om människor som också lever utanför samhällets regler och normer. Skillnaden är att de har inte själva valt att vara utslagna och hemlösa. Norra magasinet om 14 dagar. Tack för kväll.